Hej, hallå. Hej. Så ja. Det jag tänkte visa idag. Detta är då Wild. Jag gick hit för jag vet inte varför. För jag har inget liv överhuvudtaget. Ja. Nej. Jag har ju massa liv. Nej, någon. Så alla våra vackra spelare. De har försökt vara cool. Se vilket jag går snabbast i egentligen. Oj, säger jag till mig själv. Det är fantastiskt. Jag tänkte visa upp lite nya grejer. Och ja, jag har gjort ett eget texture pack. Och detta är då mitt sätt att se Gold Sword. Upp. Så ja. Det är lite en kort runda idag. För att jag måste fixa lite grejer. Men i alla fall. Hej du. Gossa lilla. Ska jag hit? Ja, det nya som hänt på servern är. Ja, just det. Detta. Detta är vårt bygge. Som. Ja. Ni får väl se vad det blir. Men jag kan säga att det har lite med Paris att göra. Vi håller på att bygga ett litet projekt här. Det är lite kul. Ja, William. Det är inte så ofta William bygger stora projekt. Eller jo, han har ju byggt allt detta. Men det är bara för att han vill ha en snygg span. Men annars är det väldigt sällan att han bygger jättemega stora projekt. Denna kyrkan har ni såg ni i mitt förra avsnitt, tror jag. Bang. Den är ju. Jag måste alltid ha svärd fram. Oj. Jag måste alltid ha svärd fram och slänga iväg från mig. Intressant. Kyrka. Jag var sjuk när jag byggde den. Den är inte helt hundra klar. Men det är tänkt som bara ställen där man kan. Ja, om man känner för cool. Finns det fullt med. Såna läktare, eller vad det heter, som man kan sitta på. Och så ska där framme då vara en person, snubbe. Oj. Jag borde ta väck den. Jag kan inte göra det nu. Här är då på vägen upp. Här är då inne bara egentligen jag som William som får vara. Men anus. Oj, vad det laggar då. Inte kul. Ja, ska man då stå här och snacka så. Och i första villan kommenterar. Var bara, ja men du kan ju gå ut här. Bara, jo, förvisso, men det var ju inte liksom. Fan, var man väl nu och ramlade av därifrån. Om något. Och det var väl fan vad det laggar. Ja, detta är det stora klocktornet. Så att säga. Och denna delen av byggnaden var byggd först. Liksom av kyrkan. För er som inte har 94 egna riktnummer. 1998. Vilket är praktiskt taget omöjligt. Det var då jag föddes. Taket är gjord av wool eller snö, jag minns inte. Åh, detta är lite roliga grejer som har hänt. Dusch! Om man går på Diamond Block så flyger man åt helvete. Och vi har tagit del av den här tekniken för det är samma med Lapis Lazuli. Och här har något hänt. Men i alla fall, och det kanske vi ska visa, dildokanonen. Den kan vara lite intressant. Men det är inte så mycket som har hänt just här. Jag håller mest till här, i den gamla världen. Jag tycker det är awesome.
Jag gillar den här naturen mycket mer. Det är mycket mer spel. William ser mer på. Bra span. Bra span. Åh, här är ett till kuk då. Det ska väl vara någon slags fyr. Jag har inte allt gått in på denna så mycket, men det är och just det, så har jag ändrat lite i denna. Det var att först när jag testade så råkade jag ta väck, så orkade jag inte spela i dag. Ja. Så nu är den som plattare. Det är även på någon sida. Där till exempel så har jag gått över. Det är ju som en nybörjare. Och om ni undrar vad det där är. Det är det jag är på väg till. Den där gjorde jag bara för att jag skulle testa en grej. Men här ska ni se att vi har experimenterat lite utanför Hunger Games arena. Och jag ska bara zoom. Och så blir det lite fint väder. Det är ju så att om man går på sån här också, så går det dubbelt så fort. Sen dusch, flyger man upp och iväg. Innan hade vi lava här under, men när det var i slutändan var det bara jag och William, och då orkade vi inte hoppa ner i lava eller någonting. Det är som denna också, pang, åkte man iväg dit. Och så utgick, liksom, ja. Är det inte mysigt vad jag och William håller på med. Och så iväg. Jag har fått ett antal gånger att jag vill kicka från servern för att fly is not available. Och ja. Och sen en annan grej. Det är därför inte det var så många videos har kommit upp, för jag har bara köttat på gräva. Warp gruva. Gruva menar jag. Ja, jag har bara dratt ett hål rätt ner, bara grävt. Jag har haft några som hjälpt till. Ja, så har jag gjort en sån här liten fin gång. Fan, vad det som var här? Ja, det var silvret. Ja, coolt. Ja, som ni ser så har jag bara strunt i allting. Jag har haft lite problem med lavan. Men jag har nästan täppt för allt. Och ja, jag har nästan uttorskat allt också. Detta bränner på mig. Just det, jag har inte GM. Vilket gör att nog jag kan dö detta. Nej, det gjorde jag inte. Jag har haft en liten diamond-jakt också. Här. Men den blev inte så lång. Jag har bättre diamond-gruva i mitt hus. Går och fiskar. Det skulle vara kul om någon typ byggde sitt hus där. Inte visste att det hålet fanns, vilket nu skulle vara jävligt svårt. Men om man till exempel sitter... Om man bor ungefär... Ja, liksom... Typ... Här, så kan du liksom... Nästan se ut som ett litet berg. Nästan i alla fall. Så tar han en grotta. Gräver han snett. Snett. Och så pang, rätt in här. I denna. Det skulle vara ganska bra. Och så ramlar jag där. Och så skrattar jag väldigt elakt. Hahaha. Detta är en bit från span. Tänkte det är inte så kul att komma ut direkt från... Eller från wild menar jag. Att komma ut direkt och bara se ett jävla hål. Så det är en ganska lång bit ifrån Wild. Så att säga. Vad mer? Oj, vad fan. Det var här ju. Jag jävlas med en av spelarna. Jag stängde ner i den här grottan. Gav jag hans steg. Oj jävlar, jag har felat med dörr.
Ja, just det. Jag får visa. Ja, som ni ser så är det vit grej på dem där. Och det är för att jag har ändrat en dörr. Den där. Den ser inte ut så där, utan den ser ut så här. Som en redig dörr. Nej, men. Den ser väldigt awesome ut. Jag vill ha en dörr som man kunde se så igenom. Då kan man bygga ganska snyggt. Det kommer ju inte bli snyggt för andra spelare, men why should I care? Because it's me who recording. I denna djungel är det ofta intressant att åka runt. Till exempel här. Hittar vi någon? Och jag har verkligen ingen aning om varför i helvete han har byggt detta. Är det... Ja, jag förstår inte. Vem den är, och det har de varit i det här. Och som ni hör så är jag väldigt trött. Jag är mega trött. Och klockan är ungefär 8 på morgonen. Jag är 9:15. Och jag måste fixa en grej. Och jag tror jag ska sluta spela in här. Tack så mycket för att ni har kollat. IPn lägger jag någonstans på rutan uppe i något hörn eller mitt på, så kan ni bara ta den. För att jag orkar inte. Och så kommer det snart när jag har fått sova lite till. Kommer upp en trailer på servern. Tjena tjej, tjena tjors. Skräp, fiskmås. Storkroka. Nej, sånt ska man inte säga. Kommer ni ses i nästa video. Ha gott. Hej.